Sen har den ju hög energiinnehåll. Och då säger man, åh, man blir tjock av potatis. Men är det så att potatisen har värmebehandlats och sen kyl, som det är i vår process, så får man så kallad resistent stärkelse, det vill säga man tar inte upp allt. Så det beror på hur man behandlat potatisen. Så det är inte så. Men klart, att sitta och äta pommes frites dagarna ända och dricka öl, det tror jag inte man blir smal av. Det tror jag inte.